Ja, bästen. Vi har precis bärgat hem 3 poäng till Södertälje från stadion. Hur känns det? Berätta om den här matchen. Det känns skönt att vinna sån här kamp, riktig kampmatch. 3 poäng igen och bra att trycka ner dem. Hur kändes det att komma in och spela på kanten, vilket du inte är så van vid? Nej, men det är mycket kamp och vi vet att deras ytterbackar är offensiva, så det är mycket yta bakom och vad gör sitt bästa. Och det utnyttjade du och tryckte in en boll som Demirtas slog in. Ja. Kände du direkt att den skulle gå in? Ja, jag fick på en bra träff. Jag knuffade till backen lite innan, så jag fick ju alltid i världen och bara sätta dit den. Så det var skönt. Du hade även ett friläge på slutet. Ja. Trodde du att den skulle gå in? Ja, jag var nästan säker på att den skulle gå in, men han gör en bra räddning där, men man kan inte få med sig allt. Jag såg att du såg lite trött ut så här på slutet. Det kändes sista 2-3 minuter. Du var helt slutkörd. Du sprang ju ganska mycket. Ja, det. Jag var nog ganska trött. Jag har inte spelat så mycket. Och det är bara genom match som du kan komma upp i form och upp i. Så det. Men jag är nöjd. Jag orkade ändå med 45 på den här planen. Berätta hur det kändes då att göra första målet i Allsvenskan för dig i år. Ja, det. Jag tycker jag är värdig någonstans. Jag. 2 korsbandsskador och har kämpat mig tillbaka. Så det är skönt för självförtroendet. Nu är det bara att bygga på det här. Tack så mycket, Bessie.